Vi befinner oss i utkanten av Östermalm i Stockholm, där ett gigantiskt kvarter breder ut sig över hela 84 000 kvadratmeter. Garnisonen, ett välbekant namn men med en historia som få känner till. Som namnet antyder har kvarteret en militär historia och de första militära byggnaderna som uppfördes på platsen var Svea och Göta livgardes kaserner från 1800-talet. Den militära kopplingen fortsatte och på 1960-talet byggdes ett specialanpassat höghus för Försvarets forskningsanstalt, FOA. Det var här bland annat som arbetet med den svenska atombomben en gång pågick. Samtidigt som försvarsforskningen växte ökade även behovet av ytor för statliga myndigheter. Den snabba expansionen av den statliga tjänstesektorn på 60-talet skapade en akut brist på arbetsutrymmen. Och i början av 70-talet stod Karlahuset färdigt och blev under många år en symbol för statlig förvaltning och svensk byråkrati. Byggnaden med sin storskaliga brutalistiska arkitektur blev norra Europas största kontorshus och Stockholms längsta byggnad. I garnisonen gömmer sig en värld få känner till. Bakom den 347 meter långa fasaden finns en rik historia fylld med spännande händelser och hemligheter. Och under marken sträcker sig kilometerlånga labyrintliknande korridorer. Det här är berättelsen om kvarteret Garnisonen. Stockholm har varit en garnisonstad ända sedan 1500-talet med en lång historia av militär närvaro och försvarsanläggningar. Och kvarteret Garnisonen har som namnet antyder koppling till det militära. Den här delen av Stockholm har sedan länge haft anknytning till det militära. Bakom TV-huset ligger Gärdet, eller Ladugårdsgärdet som det hette från början. En plats som används av militären ända sedan 1600-talet. Som användes både som övningsplats och exercisplats. Och Gärdet är fortfarande plats för militära uppvisningar och 2023 firade armén sitt 500-årsjubileum med en imponerande och storslagen militär uppvisning. Under 1800-talet var bristen på kaserner, alltså bostäder för militärer, ett stort problem. Soldaterna var inte bara utspridda över hela Stockholm utan de bostäder som fanns var dessutom i dåligt skick, trångbodda och präglade av dålig hygien. Det här resulterade i att soldaterna i Stockholm drabbades av sjukdomar i högre utsträckning än sina kollegor på andra platser. Enligt de nya rönen skulle en sund kasernbyggnad ligga högt och fritt, gärna nära vatten, vilket de här byggnaderna uppfördes i enlighet med. De första byggnaden på platsen var då Svea och Göta livgardes kaserner. 1888 respektive 1890 stod de här färdiga. De nya kasernerna var mycket moderna för sin tid med logement och enkelsängar och centraluppvärmning. För i källaren placerar man vedeldade kaminer som spred varmluft i kanaler inuti väggarna som försåg rummen med varmluft och ventilation, så kallade kaloriferer. Benen till de bänkar som en gång fanns i alla korridorer i kasernerna ligger fortfarande kvar i källaren idag. Under kriget byggdes flera skyddsrum under kasernerna och en av de här färdigställdes 1943. Men de nya logementen skulle snabbt inte räcka till. Fler skulle nu göra lumpen och dessutom längre. Och eftersom all mark var upptagen nu fick man helt enkelt bygga till en extra våning så att byggnaden blev totalt 3 våningar.
Svea och Göta regemente hade var sin kaserngård, omgiven av flera andra byggnader. Men övningsfältet på Gärdet skulle snart inte räcka till, då både vapenteknik och taktikutveckling krävde större övningsområden. Och 1905 flyttade man därför övningsverksamheten till Järvafältet. I september 1939 lades Göta Livgarden ner och det nyetablerade luftvärnet flyttade in i lokalerna, där de verkade fram till 1950-talet för att sedan flytta till Norrtälje. Tiden på Järvafältet blev dock kort, då man planerade att bygga bostäder här och flytten gick senare till Kungsängen. Kasernbyggnaden i kvarteret Garnisonen kom senare att utnyttjas av Försvarets forskningsanstalt, FOA, samt andra militära och civila förvaltningar under 50-talet. Men snart blev det trångt i de gamla kasernerna eftersom behovet av större ytor för försvarsforskningen ökade i takt med att kalla kriget blev allt kallare. Sverige var tidigare ett alliansfritt land och vår krigsmakt var uppbyggd enbart för att försvara oss och måste vara beredda att möta alla typer av angrepp. Därför var det viktigt att satsa på rätt vapensystem eftersom vi inte har råd att investera i alla. En stark försvarsforskning behövs också för att ge oss en tydlig bild av den tekniska vapenutvecklingen i världen. FOA, Försvarets forskningsanstalt, var tidigare en myndighet inom försvarsforskning som var verksam från 1945 till 2000. Men FOAs svaghet var att verksamheten var utspridda vid en mängd olika lokaler och gick miste om synergieffekter med att samla expertisen på samma ställe. Men nu med det nya huset skulle man nu råda bot på det. FOA bedrev forskning i de gamla kasernbyggnaderna långt innan det nya FOA-huset byggdes. På 50-talet flyttade ett antal av FOAs avdelningar in och i slutet av 50-talet installerades en av Europas mest kraftfulla datorer i källaren här. Men mer om datorerna lite senare. FOAs verksamhet och forskare var också spridda på flera andra platser runt Stockholm, bland annat i Ursvik, Grindsjön och vid olika försöksstationer. Det finns 2 avsnitt om försöksstationerna tillgängliga på kanalen. Länkar till de här hittar du i beskrivningen av det här avsnittet samt här uppe till höger. 1956 togs beslutet att bygga en ny byggnad för att samla ihop expertis och forskning. Kungliga Tekniska högskolan låg också i närheten och var en av anledningarna till att FOA-huset placerades vid garnisonen. Dessutom låg andra militära förvaltningar här, vilka var FOAs uppdragsgivare. Utformningen och konstruktionen av byggnaden var speciell för att möta kraven från militärens verksamheter. Här fanns inga bärande mellanväggar, allt för att kunna anpassa och ändra lokalerna efter framtida behov. För att hålla golv och väggar fria drogs elinstallationer i taken och golvvärme installerades istället för radiatorer. 1963 stod det 14 våningar höga FOA-huset klart, placerat mitt på den gamla exercisplanen. Vid uppförandes hade staten gett sig själv dispens för att bygga 3 våningar högre än vad den gällande stadsplanen tillät. Byggnadskostnaden landade på 26 miljoner kronor och den väl tilltagna byggnadshöjden var inte för att skapa mer yta utan för att kunna möjliggöra fri horisont för radio- och radarforskning. Men det nya FOA-huset fick negativ kritik, främst av de unga arkitekterna vid Tekniska högskolan som utnämnde byggnaden till årets rivningsstipendium och demonstrativt krossade en modell av FOA-huset. Högst upp i byggnaden finns en takterrass med en fantastisk utsikt över Stockholm och Gärdet. På en högre nivå står ytterligare en byggnad nästan utformad som ett flygledartorn. Här uppe testades bland annat radarsystem och signalspaningsutrustning. Här uppe ägnar man sig åt tidiga experiment med LiDAR, ljusradar och lät strålarna svepa över Östermalms silhuetter. På 60-talet var de mest kraftfulla datorerna enormt stora, bestående av flera skåpmoduler och manöverpaneler. I källaren i de gamla kasernerna placerades den nyinköpta IBM 7090 och enligt FOA skulle datorn användas för att göra simuleringar av kärnladdningar och utveckla skydd mot atomvapen.
vilket var den officiella förklaringen. Sanningen var dock att datorn skulle användas i arbetet med att ta fram en svensk atombomb. Prislappen låg på cirka 30 miljoner kronor. I takt med att vapentekniken utvecklades behövdes nu ännu snabbare och kraftfullare datakraft. Och 1968 installerades den nya IBM 360 som kostade cirka 13 miljoner kronor. Den här datorn placerades i en separat ny datahall i en annan byggnad nedanför FOA-byggnaden. Datorn användes bland annat för att beräkna militära simuleringar och krigsspel samt för att optimera luftvärnet utifrån olika förutsättningar som höjdskillnader i terrängen och flygplanens höjd. Den nya datacentralen fick det kryptiska namnet QZ och blev en gemensam datacentral för FOA och även högskolorna i Stockholm. Då datorn skulle delas med civil personal fick man bygga en civil ingång via en tunnel. Efter massiva protester splittrades FOA 1974 och flyttade till olika orter runt om i hela Sverige. Det här skapade ett behov av kommunikationsstöd mellan avdelningarna, vilket ledde till att man tog fram ett dataprogram där man kunde via terminaler starta diskussioner. Ett tidigt internet med andra ord. 1996 packade FOA sina väskor för gott och lämnade garnisonen för att flytta bland annat till Linköping och Umeå. FOAs datacentral QZ, ritad av arkitekten Tage Hertzell, skulle snart följas av ett ännu större uppdrag att ta sig an, Karlahuset. Rätt byggnad fast på fel plats, hyllad av fackmän men kritiserad av allmogen. Nej, nu tar vi det från början. I slutet av 1960-talet fick Kungliga byggnadsstyrelsen i uppdrag att hitta kontorslokaler åt ett stort antal statliga verk. Den snabba expansionen av den statliga tjänstesektorn skapade en akut brist på arbetsutrymmen. I centrala Stockholm saknades hela 6 000 arbetsplatser, vilket ledde till beslutet att uppföra nya byggnader i kvarteret Garnisonen. Målet var att skapa en flexibel kontorsbyggnad med kapacitet för 4 500 anställda. Man pratade inte om vad som var vackert eller fult utan bara vad som var rätt och funktionellt. Det här skulle bli en generell byggnad som kunde användas på många olika sätt, ritad av A4-arkitekter och Tage Hertzell. Dessutom var man tvungen att arbeta fram ett byggnadsförslag utan att egentligen veta vilka som skulle använda byggnaden och hur ytorna skulle fördelas. För att inte blanda ihop den nya byggnaden med kvarteret Garnisonen fick den nya byggnaden namnet Karlahuset. Ursprungligen var idén att den nya byggnaden skulle få samma höjd som FOA-huset som redan var byggt. Men arkitekten valde istället att låta Karlahuset smälta samman med de gamla kasernbyggnaderna på andra sidan. Den massiva enhetliga fasaden mot Karlavägen skulle skapa ett lugn som kontrast till den röriga baksidan. Vissa sa att det här var en liggande skyskrapa som byggdes av sossarna för att reta Östermalmseliten. De vertikala ytorna för trapphus och hissar var separerade från kontorsutrymmena för att ytterligare öka flexibiliteten. Längs bottenvåningen sträcker sig en bred arkad där entréerna finns. Inomhus kontrasterar den råa betongen med synliga installationer som rör och kabelstegar, målade i starka färger som gult, blått, rött och grönt. Färgerna har även en annan funktion, men mer om det lite senare. Karlahuset skulle främst inhysa 5 statliga verk: Byggnadsstyrelsen, Skolöverstyrelsen, Socialstyrelsen, Statistiska centralbyrån och Försvarets forskningsanstalt. Man räknade med att hela 25% skulle ta sig hit med bil och ritade först in en lösning med nedfarter i mitten från Karlavägen, men det här ändrades senare till en nedfart från Banergatan istället. Karlahusets utformning fick snabbt kritik. Här inne kände man sig anonym och de enformiga korridorerna gjorde att man lätt gick vilse.
Men poängen med Karlahuset var dock att sudda ut de äldre hierarkiska kontorsmiljöerna. Dessutom var byggnaden flexibel och anpassningsbar för att passa olika verksamheter. Psykologer fick konsulteras för att utforma de öppna kontorslandskapen med fokus på social trivsel, där en viktig aspekt var att varje anställd fick möjligheten att påverka utformningen själv. När Karlahuset med sina 134 000 kvadratmeter var inflyttningsklart uppstod ett problem. Nu skulle ytterligare 3 000 människor ta sig hit och sammanlagt arbetade 5 000 personer i samma kvarter. Dessutom fanns det andra stora arbetsplatser i närheten som Sveriges Radio och Sveriges Television. Det här skulle varken tunnelbanan eller biltrafiken klara av, så man bestämde sig för att testa en ny idé, flextid. Men staten var såklart skeptisk eftersom tjänstemännen i garnisonen fick flextid skulle säkert alla vilja ha det, vilket kunde skapa ökade klyftor mellan arbetare och tjänstemän. Flextidsreglerna innebar obligatorisk närvaro mellan 9 och 16 med 30 minuters lunch, valfri start mellan 7 och 24 och 9 samt arbetsslut mellan 16 och 17 och 42. Flextiden infördes som ett försök och under hösten 1974 genomfördes en enkät som visade att majoriteten eller hela 93% av flextiden var att föredra som arbetstidssystem. Lunchmatsalens avlägsna placering blev också snabbt ett problem, eftersom de som arbetade längst bort i Karlahuset behövde lägga 12 minuter på att gå den kilometerlånga sträckan dit. Väl framme serverades lunchbrickorna på ett löpande band, nästan som i en industri, och över 800 portioner serverades i timmen. Om det var svårt för de som arbetade i Karlahusen att hitta, blev det ännu värre för besökare. Därför var hela huset färgkodat för att underlätta orienteringen. Ett speciellt hänvisningssystem togs fram, ungefär som på ett större sjukhus där man kunde följa linjer i olika färger. Dessutom var både golv och armaturer och annan inredning färgkodade för att förenkla orienteringen. Rutinen för ett besök utifrån gick till på följande sätt. ABAB-vakten ringde upp personen för att stämma av. Därefter fyllde vakten i en särskild besökssedel med färgade rutor och ringar. Markerade hissens nummer och färg samt angav plan, zon och rum som besökaren skulle till. Enkelt. 1967 fattades beslutet att Sverige från 1971 skulle få en enkammarriksdag. Det här innebar att en ny större plenisal med plats för 350 ledamöter behövdes. Under tiden som det nya riksdagshuset iordningställdes behövdes en ny provisorisk plenisal. Byggnadsstyrelsen fick i uppdrag att planera en temporär förvaltningsbyggnad med en plenisal i 2 våningar i Karlahuset. Det fanns faktiskt 2 andra alternativ, ett ombyggt passagerarfartyg och det nybyggda kulturhuset. Efter en omröstning valdes det sistnämnda alternativet eftersom garnisonen ansågs ligga för långt bort. Så på den plats där Stadsteaterns stora scen finns idag höll riksdagen till hela 12 år innan den flyttade tillbaka till det nyrenoverade riksdagshuset på Helgeandsholmen. Under Karlahuset finns det 2 stycken källarvåningar och en gång i tiden fanns det till och med en skjutbana här nere. Tyvärr byggdes den om till kök när det blev kapacitetsbrist i lunchrestaurangen och idag drivs den av Max hamburgerkedja som utbildningslokal. I källargången finns även en tunnelförbindelse till Sveriges Radio och Sveriges Television. För här hade man tidigare ALB, arkivet för ljud och bild, 5 olika klimatanpassade arkiv i källaren. Men idag ligger samlingarna i Kungliga bibliotekets bergrum under Humlegården. När FOA flyttade ut 1996 knöt man samman FOA-huset med Karlahuset genom en källarförbindelse mellan byggnaderna. Idag ägs garnisonen av Vasakronan som köpte 1996 alla byggnader i kvarteret för 917 miljoner kronor. När Vasakronan tog över lokalerna under 90-talet befann sig Sverige då i en lågkonjunktur och endast ungefär hälften av ytorna var då uthyrda. För att locka till sig privata företag påbörjades ett renoveringsarbete, vilket ledde till att en stor del av den ursprungliga unika inomhusmiljön försvann.
De öppna synliga VVS-rören och kabelstegarna i taket ersattes med vita nedpendlade innertak. Men nu har ju inte vi Vasakronan som värd. Inte? Nej. Idén med de öppna kontorslandskapen från 70-talet var att de skulle plana ut hierarkier och vara ekonomiskt fördelaktiga för arbetsgivarna. Och på senare år har de även börjat uppfattas som coola igen. Men för många företag har det snarare blivit kontraproduktivt eftersom den turbulenta öppna kontorsmiljön upplevs som distraherande för många. Som alltid, tack för att du tittade.